Alright, så jag antar att ni har läst titeln och ni liksom vet vad jag ska göra. Och det stämmer bra, vi ska köpa en tv till min brorsa. Han är i sitt rum, bredvid mitt rum. Liksom här sitter jag och lökar. Här väggen här bakom sitter han och spelar musik, om ni hör nu. Det är därför jag måste snacka lite tyst, för liksom, jag tror han kan höra så här genom dörren där någonting, jag har ingen aning liksom. Grejen är så här, min brorsa har väl haft en tv väldigt, väldigt länge. Jag har en tv där. Den här köpte jag för typ så här, kanske lite mer ett halvår sedan. Det är en 55-tummare eller någonting, bla bla, ingen aning. Den är cool, den är jävligt nice. Min brorsa är väldigt, väldigt avundsjuk på min tv. Han har varit det väldigt, väldigt länge. Och han har ingen liksom, nice, han har en 32-tummare, jättegammal, haft den typ så här, kanske 7 år liksom. Han brukar alltid lägga sig i mitt rum, i min säng, och liksom sitta och kolla på en massa serier här och grejer. Så när jag är inte hemma brukar han alltid vara i mitt rum och liksom kolla på tv och serier, filmer, allt möjligt. Och så alltid när jag kommer hem så brukar jag bara, fan tv, varför ligger du i mitt rum och kollar på tv så här, bla bla. Han bara, fan jag har ingen tv och så här, bla bla. Min brorsa ställer upp väldigt, väldigt mycket för mig, han har gjort fett mycket för mig i mitt liv. Jag tycker han är fett schysst, så jag tänkte bara vara lite schysst mot han idag och köpa en tv till han. Och vad det för tv jag ska köpa, det är en 49, eller vad var det för tv? Kolla här. Nu läser jag från skärmen här. Jag ska köpa en 50-tummare 4K-tv med Ambilightning, eller vad heter det så här ljus där bakom, hur man uttalar det. 4K-tv, Ultra HD, 50-tummare, Philips. Och det är så här, bakom tvn så är det så här färger. Så den färgen det är på tvn, liksom på filmen, de färgerna blir bakom tvn sen med lampor, vilket är sjukt nice. Så det är en schysst tv liksom, en schysst tv. Han är i sitt rum nu, jag kan inte komma in min kamera och bara liksom kolla hans tv här och bla bla. För det här är en surprise, han vet ingenting om det här. Jag ska visa hur det ser ut i hans rum snart när han har gått ut i rummet, typ på väg till bilen eller någonting. Så jag tänkte inte filma det egentligen, jag tänkte bara göra det som en surprise, liksom off-cam, off-stream, bara göra allt liksom bara och köpa en tv till honom och sen liksom bara här får det liksom. Men jag kände så här, ni kommer skriva till mig efteråt bara, varför filmar du inte Sampe? Vad fan du kunde filma till det? Så jag filmade och blir det nice då lägger jag upp det. Och antagligen så blev det nice eftersom det ligger uppe på YouTube just nu. Det är bara en schysst grej med min brorsa. Så det är nice liksom, hoppas han blir glad. Men, jag ska göra lite prank också, ni vet hur jag är. Jag måste alltid pranka till, jag kan inte vara, alltså Samuel kan inte vara fan 100% seriös, det går inte. Liksom, det går bara inte. Jag sa till min farsa och min morsa också, jag bara, alltså, om jag gör det här, jag kan inte göra det liksom seriöst. Jag kan inte bara, nu kan jag köpa en tv till er. Jag måste skoja till det lite. Jag är en skojare. Jag har sagt att vi ska till Net och köpa ett kylskåp till mig. Och typ någon så här, en grillapod till min cam. Så här, du vet, en pinne som man har på själva kameran. Jag har sagt till han att vi ska åka och köpa det. Och han bara, fan ska vi åka hela vägen dit bort? Det var ju slag. Så typ. Och han bara, fan okej då liksom. Jag har inget annat att göra ändå. Så jag har sagt att vi ska dra om typ en halvtimme. Och han bara, han är på liksom. Så här, det är nice. Sen är vi där inne. Jag vet inte hur jag ska göra, men jag har beställt den här tvn. Jag har så här, lagt in mitt nummer och allting. Jag så här, den väntar på mig där borta. Så jag måste åka och hämta den. Så när jag är där inne kommer jag bara, ska vi köpa en tv istället? Jag har ingen aning. Jag vet inte riktigt hur det här kommer gå, men det får ni se helt enkelt. Så hoppas att diggar det. Glöm inte att tumma upp den videon om ni liksom tycker det är nice. Hoppas på en nice reaction nu. Men nu kör vi. Det. Är det dumma över? Okej, först och främst, hans rum är så jävla fucking stökigt. Skitsamma, den här tvn nu, det är en 32-tummare Andersson, haft den 7 år kanske. Jag vet inte, mer eller mindre. Det här är ingen smart tv, den fungerar inte liksom att kolla Netflix eller någonting sånt där roligt. Men om några timmar kommer det stå lite najsigare här. Jag sa att jag var tvungen att gå upp för att hämta den här kepsen. Men jag sa innan att han skulle hämta ner den, men han glömde det. Jag kör vi då. Var god, säg ett kommando. Håll käften! AM630. Japp. Kör det. Var god, säg ett kommando. Håll fucking käften! I wanna roll it with a tablet. I already got some designers to it on my bed. I saw my wrist so I look better when I dance. I be looking when I put you in a trance. Yeah. You know I'm back, like I never left. Jag lakar så jävla lätt, jag lakar fett lätt, så jag drar på mig tröjan. Det är varmt, det är så jävla fuktigt ute. Det är varmt, eller hur? Ja. Fun fact, den här nettonetten. Alltså jag har köpt typ allt kul här. Alltså det här är typ, hur många gånger har vi varit här? Alltid när vi ska köpa grejer. Typ alltså, jag är typ så här 3 vloggar härifrån och det är alltid så här när vi köper roliga grejer här. Det är ju alltid den här parkeringen och alltid den här bilen också. Alltid den här jävla karen alltså. Så det är nice. Nu går vi in och köper det i sig här. Ding. Åh nej vad cringe. Åh nej. Fuck off. Cause I don't have on any underwear. sen så här köpte min dator, då fanns den också här. Ska jag köpa TV? Där har du den! Men det är inte sån där, eller jo det kan... Det är en sån här köpt i Falle. Har vi börjat här och kolla? Ska vi köpa en TV? Köp en TV. Vilken TV ska jag ta då? Jag tar den här kurvan där. Den här, jag tycker inte det är nice med kurvan. Nej, jag tycker inte jag heller. Det här är jävla bullshit alltså. Den är så tunn här, så den är skitchock här bak. Kolla. Vad fan är det där för skam? Yes, alright, vad hände Tjärna? Vad gjorde jag precis? Du cringeade Lux, du drev med henne. Vad gjorde jag? Du satt och skulle ha något jävligt stort, en stor TV alltså. Gud såhär, hon drev med mig, då driver jag med henne, fattar du? Ja, men ska du ha en sån här eller? Okej. Nej men Telar, nu ska jag välta ärlig mot dig. Anledningen till varför vi är här är att vi ska köpa en TV till dig. Nej. Jo. Nej, varför det? Du ska det? Nej. Jo. Varför det? Du tror inte mig va? Nej. Va? Vad fan är det sådär? Nej vadå? Jag driver inte. Nej. Varför tror du att du skulle säga sådär till henne för då? Du driver om henne. Nej. Ska du köpa en TV till mig? Jo. Nej, varför det? Men du har en jävla äcklig Andersson 32. Ska jag ha en sån där stor TV? Får du inte ha en TV? Jo, varför ska du köpa till mig? Du får ju betala, men jag har sen istället. Nej, jo. Aldrig i livet. Nu kommer där borta, nu kommer till jävla borta. Nej. Jo! Nej. Jag har paxat den, men du måste betala. Vadå betala? Jag tänker inte betala. Vadå? Nej, din jävla. Kolla, jag har fått sms här. Behöver du rätt nummer? Ja, allting. Han bara droppar tvn och går. Ja, men ska den vara kvar så länge bara? Det ska med? Jag tror det ska tas med, jag måste stanna in honom. Ställ upp den här. Ja, det är vad händer då? Nej men allvarligt, jag köper den till dig. Aj, han slåss! Nej, jag kan inte. Nej, what the fuck. Jag driver inte. Är du seriös? Ja, 50 tummare 4K Ultra HD. Oj, det är Ambilight in där bak. Jag såg det. What the fuck. Tack som fan alltså. Jag känner så här, du är i mitt rum hela tiden och så här kollar TV. Ja. Tycker för att jobbet att ha det där liksom så. Nej men. Och sen du sitter på din äckliga Mac från Torrent 2014. Ja, så jag hittade en TV till en nice TV. Den här är typ nice än min alltså, driver inte. Då har vi din grej till det. Nice. Då ska jag få Netflix då. Jag har det. Ja. Jag har Ultra HD. Det var vanligt. Jag har 4K allting. Ja, men jag har också det. Den här kylen var ju bara ett skämt. Jag ska inte köpa en hela kyl. Jag har ju en kylskåp nere. Jag tänkte du skulle ha så här i ditt rum ändå. Ja, fan, det var ju två lagt till alltså. Ja, det är den alltså. Jag ska inte köpa en hela kylskåp. Vad händer Kiki, vad händer? Nu kommer vi hem och sätter upp den här tvn. Det blir fan nice. Ja, tack som fan alltså. Lugnt. Vad händer med dig? Jag kan typ inte ta emot det här alltså. Men lägg av. Sluta vara sån här bara. Nej, jag kan inte ta emot det. Åh, det är så mycket. Det är så alltså, sluta. Vi måste tack som fan Samuel. Tack som fan bortan alltså. Och du ska slå mig. Han måste ju kunna hänga upp tvn på väggen så det ser fint ut va? Eller? Yeah. Så då kollar vi på väggfästen här. Vad var det för någon? Det var den här tror jag. Den, men den ligger inte där. Det här är visst den. Där är den ju. Okej, det var inte alls. Iddi. Nej. The killer margaritas in the summer, someone lit a blunt up, aroma in the air, we don't care till the sun up, and someone eat some shrooms thinking it will be a one up, I'm gonna miss this, the recklessness is, I'm way of life we live it like we got the flip shit, ride down, top down with the stick shit, try and get a girl Instagram with a nip slip, shit, and we just out here loving, and we don't really care no way, as long as the beer's still cold and the weed's still cold, then we can okay, wait, I'm single for the night. I'ma drink a lot more than I can afford tonight. Bam! All right, då drar vi tillbaka. Vad skulle jag med den här för? Bara skjuta åt helvete. Bam! Nu går det. Kolla på honom. Han kör mitt i vägen. Kolla skiter i alltså. Då var vi hemma och nu ska vi bara ta ut den här tvn och ding dong, ching chong, pling plong. Varför vill du inte ha sängen så här? Rummet känns mindre. Fan sånt, det hjälps. Alright, så här ser det ut just nu. Den där tvn ska vi slänga ut genom fönstret och skrika, vadå? Så bara ja. Nej men vi tänkte fixa med tvn nu. Åh, så gör vi. Så vi gör det så här, vi gör så här, vi har dagen så här, sen är det så här och så bara är det nya där. Okej, räkna ner då. Alright, TVn är uppe och är det bra eller? Bästa. Det är bäst, det är bäst. Nu har jag en jätteluck så här Super Mario Kart på mig. Skitsamma, TVn är uppe, så där ser det ut. Ni vet hur det såg ut innan. Nu är det är lite nice i rummet också, man blir om lite. Så det är cool. Det är nice, det är nice. Men fan, blev du nöjd eller? Ja, vart fan nöjd alltså. Vad säger man då? Fuck you. Fuck you. Nej. Fuck you. Fuck you. Nej men oh my god. Fuck you too. Han har inte kollat på heldagar. Nej, har vi. Fuck you too. Fuck you. Fuck you too. Hey. Hey. Så om ni gillar den här videon, glöm inte att gilla, lämna like, följ mig på Instagram SampeV2. Prenumerera på kanalen om ni är nya helt enkelt, så får ni det så jävla fucking bra. Peace motherfucking out.